hemförsäkring hos mig här idag så följer det med en reseförsäkring. Bajum, kvittala. Jo, men jag måste bara fråga, har du sådana stora vita 25 liters dunkar med svarta kurkar på? Berätta, har du sådana? Vem, ja, det har jag på lagret, men nu har jag en annan kund där, så om du kunde lugna dig så vore jag väldigt tacksam. Jaha, jag kan ta det långt till bussen och hållt den på, jag har inte brått, jag ska inte störa, för sådana är inte jag vill störa. Nu är det ju inte jag som ska ha dem med dunkarna, utan det är din bror. Just det, men jag ska inte störa. Han ska säkert ha det, bara inte hönorna, va? Har en idiot i butiken idag. Namn? Nej, jag känner inte honom. Ett namn. Olver. Bengtsson. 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 Och när är ni född? 20. Alltså, vilket 20? Det som kommer efter 19. Jo, det förstår jag, men vilken månad? Februari. Tack. Det är den som kommer efter januari. Precis, men vilket år? Fela varje år. Ja, vi släpper det så länge. Gift eller sambo? Ja. Ja, alltså, hur är förhållandet till den ni lever tillsammans med? Spänt. Då skriver jag gift. Yrke? Jag har ett litet lödesågverk där hemma. Där jag gör lite av varje. Barn? Nej, sillalöder. Har ni barn? Jaha, vi har två döttrar. Så ja. Det är töser bägge två. Minsan. Två barn och sen undrar jag. Och så har vi en pike. Jaha, då får vi vänta. Han heter Egon. Ja. Det stavas Ek. Ja, tack, det behövs inte. Tre barn och sen undrar jag. Och så sön. Så då. Det är klart lille Sune ska vara med också. Fyra barn och sen undrar jag. Sune är en katt. Vad i helvete! Men han är som ett litet barn, han är med oss nästan jämt. Ja, precis. Men nu måste jag bara fråga, är ni alltid så här långsam? Nej, jag blir fort trött. Men jag ska inte ha någon försäkring. Jag skulle bara ha en brandspruta. Men det ska vara snabbt expediert. För traktorn står på garn och bränner. En sak till jag behövde, eller min bror behövde, men jag orkar inte mer. Nej, ut med er, bara bägge två. Alltså jag tror att ni bunden, ni blir dummare för varje gång ni kommer in till stan.